Visste du att världens ledare har förbundit sig till 17 globala mål för att uppnå 4 fantastiska saker till år 2030? Att avskaffa extrem fattigdom, att minska ojämlikheter i världen, att lösa klimatkrisen, att främja fred och rättvisa. Inga lätta saker att genomföra kan man tänka. Men genom de globala målen för hållbar utveckling kan de här uppnås. I alla länder och för alla människor. Men om de här målen ska fungera måste ju alla känna till dem och alla måste jobba med dem. Det är ju inte bara staternas enskilda ansvar, utan det är allas ansvar. Organisationer, näringsliv, offentlig sektor, forskare och enskilda individer. Vi ska nu titta närmare på mål 7. Hållbar energi för alla, som innehåller en rad viktiga delmål. Ett är att senast 2030 säkerställa att alla har tillgång till billig, säker och hållbar energi. Efterfrågan på energi väntas öka med 37% till 2040. En stor del av jordens befolkning lever utan tillgång till el och har endast träkol som energiresurs för matlagning och uppvärmning, vilket är ett stort miljö- och hälsoproblem, framförallt för kvinnor och flickor. Avsaknaden av el- och hälsomiljömässigt hållbara bränslen är en stor utmaning för fattigdomsbekämpning. Isamu Akasaki, Hiroshi Amano och Suji Nakamura är några forskare som uppfunnit en blå lysdiod och fått Nobelpriset för detta. Lysdioden gjorde det möjligt att tillverka energisnåla och miljövänliga ljuskällor som används till exempelvis ficklampor, tv-skärmar och gatubelysning. Det är det som vi i dagligt tal kallar LED-lampor. När pristagarna gjorde uppfinningen i början av 1990-talet öppnades vägen för att förändra belysningstekniken från grunden. Eftersom lamporna kräver lite energi kan de drivas av solceller, vilket innebär att människor som inte har tillgång till elledning kan få en ljuskälla. Tillgång till förnybar energi och energisnåla ljuskällor är en förutsättning för att kunna möta flera av de utmaningar världen står inför idag. Till exempel fattigdom, rent vatten och klimatförändringar. Vad kan vi göra för att få en mer hållbar energianvändning? Vi ska nu titta närmare på mål 4. God utbildning till alla, som innehåller en rad viktiga delmål. Två av dessa handlar om att främja barns rätt till utbildning och mot förtryck. Några aktivister som har kämpat för barns rättigheter är Nobelpristagarna i fred 2014, Kailash Satyarthi och Malala Yousafzai. Malala Yousafzai var bara 17 år, vilket gör henne till den yngsta Nobelpristagaren någonsin. Hon arbetar framförallt för unga tjejers rätt till utbildning. Kailash Satyarthis organisation har lyckats befria 80 000 barn som befunnit sig i olika former av slavarbete i Indien, så att de nu får möjlighet att gå i skolan. Deras kamp mot förtryck av barn och ungdomar och för varje barns rätt till utbildning inspirerar andra att kämpa för att alla ska få gå i en bra skola. I Sverige har alla barn rätt att gå i skolan och forskning visar att en bra utbildning för alla är viktigt för välstånd, hälsa och jämställdhet i samhället. Men vi vet också att det finns elever som har det svårt i skolan. Vad kan vi göra för att underlätta för dem som inte klarar skolan? Vi ska nu titta närmare på mål 10, minskad ojämlikhet, som innehåller en rad viktiga delmål. Till exempel att till 2030 möjliggöra och verka för att alla människor blir inkluderade i samhället. Att förstå människor med annan bakgrund än din egna är grundläggande för att motverka diskriminering. Ett sätt att öka sin förståelse är att läsa om andras erfarenheter. En som satt fokus på ojämlikhet och konsekvenserna av utanförskap och rasism är Nobelpristagaren i litteratur, Toni Morrison. Hon har genom hela sitt författarskap försökt levandegöra de erfarenheterna som skapas i ett rasistiskt samhälle. Genom Toni Morrisons berättelser kan vi förstå rasismens genomgripande destruktiva kraft och de effekter den får på människor. Läsning kan vara ett sätt att öka sin förståelse för andra människors erfarenheter, men det är genom vårt sätt att agera som vi tillsammans kan bidra till förändring. Och här har alla ett ansvar. Hur kan du göra för att motverka diskriminering i den miljön du rör dig i? Bland dina vänner, i skolan eller i din stadsdel? Vi ska i det här avsnittet titta närmare på mål 3, hälsa och välbefinnande. Hälsa handlar ju om att vara frisk och må bra.
För att ett samhälle ska fungera är det viktigt att alla människor som är sjuka och mår dåligt får den hjälp som de behöver. Två forskare som spelat en viktig roll för att minska mänskligt lidande är François Barré-Sinoussi och Luc Montagnier. De var forskarna som upptäckte HIV-viruset som kan orsaka den dödliga sjukdomen AIDS. Och för det fick de Nobelpriset i medicin 2008. Att HIV-viruset kunde identifieras har varit viktigt för att kunna hindra smittspridning, skapa bromsmediciner och på så sätt förhindra dödsfall. Barré-Sinoussi har fortsatt att arbeta för att öka kunskapen om viruset och jobbat för att människor i fattiga länder ska få tillgång till bromsmediciner. Nobelpristagarens arbete är ett viktigt steg för att öka hälsa och välbefinnande världen över. För att kunna uppnå mål 3 behöver vi diskutera och arbeta på både global och lokal nivå. Vilka hälsoproblem tycker du är viktiga att vi åtgärdar bland ungdomar i Sverige idag? Och vad kan vi göra för att det ska bli bättre?